Nej, Joppa. Ja, men tjena Joppa, det är Filip. Ja, Filip, hur är läget? Det är svinbra. Är du själv har du kul på kontoret? Ja, gamla vanliga, du vet. Ganska trist. Ja. Men du är bra, för jag har en jävligt bra grej på gång. Jag har fått möjlighet att jaga bäver på Sveaskogs marker i Hälsingland. Ska du haka på? Ja, det är klart jag ska. När drar vi? Imorgon. Ja, jag är på. Out of the darkness, into the light. Won't let it go easy, not without a fight. No matter. Fan, det här ska bli spännande alltså. Ja. Att spana av det här. Ja, men också man har traskat genom de här myrarna och rivit sig, blivit blöt och inte hittat någonting. Jag tror att det är nu vi kommer hitta de här bäverhyddorna som ingen annan någonsin sett. Eller hur? Förmodligen. Ja, men det ser jäkligt lovande ut på kartan. Det är mycket kanaler mellan, det är mycket öar och mycket holmar liksom. Det gäller bara att hitta lite lövträd som de har något att äta. Var är vi någonstans? Vi är där. Där är vi, okej. Hamra Kronopark. Just det. 36 000 hektar, lite drygt. Det räcker ju. Det räcker. Ja. Ett par dagar. Och vi kan röra oss i hela det här området förutom de här nationalparken. Precis, det är lite utritade här som Tannsjön, Fågelsjö och lika nationalparken här är utritad. Vad jag har kunnat sett så är det väl ett par riktiga strömmar, men för det mesta så är det ju riktigt fint där det. Ja. Alltså riktigt lugn vattenklapp, att det brusar utan att det bara far. Man vill ju helst, det är ju spännande med fors. Man vill helst inte bada. Men med mycket bössor och kikare och grejer så där så kan det bli lite... Nej, det blir inget roligt. Nej, fy fan vad kallt. Man har ju liksom, det värsta är att man har gjort av med större delen av fettlagret från vintern. Fan vad tjockt det måste ha varit innan. Ja. Det är skönt att slippa blåsa upp dem. Ja, man blir ju helt sjukt snurrig i huvudet. Det går ganska fort det där ändå. Ja, hyggligt. Ska inte du pumpa in? Ja, jag ska. Ingen som uppskattar riktigt hantverk längre. Ja, ska vi köra eller? Är du klar? Ja, jag tror det. Du har lite, packa du har bara min ryggsäck och bössan bara. Pössa. Ska vi börja och ta oss upp över eller? Ja, kan vi göra. Det blir bra. Flytföst. Oj. Kommer du ihåg den här filmen? Sista färden. Ja. Du ser ju morsen. Jag är Tom Selleck med armborstet, eller hur? Nej, jag tror det var han som låg över stocken. Det får alltid vara han som ligger över stocken. Ja, det är hårt liv ibland. Alltså, äntligen på vattnet. Ja, så skönt. Och bara känslan av att få paddla i ett stort system med bössa och leta efter bäver. Jag tycker... Alltså det ser ganska bra ut på vänstra banken där bortanför nästa krök. Ja. Det ser ut att vara en hel del lövträd där. Jag tycker kika där. Sen även exakt rakt fram ser det ut att vara lite... Nej förresten, det var inget. Nej, men det är så stort här. Vi kan paddla runt här ett par dagar tror jag säkert. Ja. Sjukt skönt. De är bra de här. Ja. Sjukt stabil.
Ja, fantastiskt. Här finns det en hel del gamla lämningar, men det gäller att hitta något färskt bara. Motströms. Ja, här är en uppgång. Den här ser nyanvänd ut. Det är inte tokfärskt, men det är i Nej, alla fall... men uppgången här, titta på den. Här är det bäver alltså. Filip, jag tycker du ska hoppa i land och kika lite. Tycker du det? Ja, jag tycker faktiskt det. Nej, jag tycker du ska. Tycker du det? Okej. Inte ett spår. Alltså, det är inte bara att sätta sig var som helst och tro att det ska dyka upp en bäver. Man måste ju gå runt och reka, leta efter spår, leta efter färskt gnag, leta efter ätna pinnar som flyter ner med strömmen. I det här området har inte jag sett någonting som ens är från i år. Det är gammalt och det är helt mörkt där i snittytorna. Liksom. Det är mörket och gammalt. Det är flera år sedan säkert. Det var en bäver här. Här finns inga. Jag bara kämpa vidare. Vi får nog leta upp ett nytt område tror jag. Det kan ju vara mer nedströms i och för sig, men än så länge inte ett enda spår. De brukar sprida ut sig ordentligt. Alltså har de ett bo, då kan de ju simma rätt många 100 meter för mat. Det är bara gammalt här alltså. Ja, inget färskt. Det här är ju inte ens förra året. Nej. Ja, det har ju varit mycket bäver här vad det verkar, men de är nog fan inte här nu i alla fall. En gång i tiden har det varit mycket bäver. Ja, men det är ju bara att fortsätta uppströms så får vi se om vi hittar någonting då. Men det är ju så otroligt fint här. Biotopen är ju verkligen perfekt. Ja. Det är mycket björk kvar, även om de har ju faktiskt fällt en hel del. Alltså dämmet där måste ju vara 1,5 meter högt det där. Ja, alltså det sipprar ut över hela marken här. Men vi ska fortsätta uppströms då? Kolla om det finns någon hydda. Eller färskt gnag snarare. Ja, vi börjar med det så. Ja. Alltså det är häftigt att man bara kan köpa liksom dagkort och åka till jaga, men det är sjukt svårt. Ingen av oss har någonsin varit här innan. Men det är lite det som är grejen med den här jakten och att vi har de här packraftarna. Att vi kan liksom komma till en helt ny mark och vi kan täcka av ett ganska stort område som vi har gjort nu här och spana liksom. Det är det som är jakten, att vi upptäcker nytt och vi gör ett äventyr av en förhållandevis ganska enkel jaktform liksom. Ja, men det som vi har paddlat av nu på 2 timmar, det hade ju tagit 2 dagar att gå. Ja, säkert. Det räcker inte. Säkert. Minst. Man får ju en helt suverän överblick från vattnet. Ja, verkligen. Så det är ett skönt sätt att färdas på. Svinskönt. Ja. Jag menar, vi går efter åarna och rekar och det har ju sin charm det också. Men man går ju liksom i blötmark, risigt, man sliter och så här. Och här Det är asjobbigt. Det är en fullständig kontrast liksom. Okej, men just precis här blir inga bävrar skjutna. Nej, det tror jag inte, men vi... Så ska vi ta oss bort den här forsen och se om vi kan ta oss neråt, hitta lite lugnvatten och någon bäverhydda där. Jajamän, och få lite spännande forspaddling. Tur att jag surrar fast bössan. Jag ska surra fast mig själv också. Det här ska bli kul. Kom igen då! Bra! Pissat! Paddla! Ja! Gick nästan på grund. Kul, måste vi jaga bäver? Kan vi inte göra det här hela dagen? Jaga whitewater. Det här blir bra va? Ja, men här blir bra. Den hyddan såg inte trist ut.
Nu har vi något att göra ikväll du. Nu ska vi jaga. Grymt. Nu ska vi jaga. Vi får vara lite försiktiga när vi smyger dit bara. Vi kommer rätt nära där så. Vi slänger upp tält, fixar lite käk. Sen går vi och jagar. Topp. Du får pasta bolognese till middag. Det är lysande. Ja, det blir bra va? Och jag får lapskaus. Oxekött och potäter. Lapskojs vet du. Det är kalorier för en riktig man det. Du, det är alltså... Det är 560 kalorier en sån här. Det är ingenting. Det är lite klent. Jag vill ha minst 1800 per serving. Alltså. Ja. Har du någon skål med bearnaise någonstans? Något som man kan... Inget tråkigt ställe. Paddla hit, upp med tältet, fixa lite käk, sen iväg. Speja på den där lilla bävern. Nu ska jag stå och löga en stund, så att maten är klar om 8 minuter. Ja, men det är perfekt. Tältet är klart alldeles strax. Här kan man tydligt se att bävern är uppe och betar också när det är vinter och mycket snö. Man ser höjden på de här stubbarna. Vart de är avgnagda ifrån de här lägre här. Så här har det legat en 50-60 cm snö som har gjort att bävern har gått högre upp och betat. Här är en massa färska betningar här och ja, spännande nu. Det är helt otroligt. Här sitter jag alltså i Hälsingland och jagar på Sveaskogs mark. Man klickar in sig på deras hemsida. Det finns en länk här under. Och så bokar man. Köper dagkort. Det enda som krävs egentligen är att man har jägarexamen och statligt jaktkort. Så det är bara att köpa dagkort och åka och jaga småvilt. Sveaskog har alltså 300 000 hektar mark där man kan köpa dagkort. Utspritt på ungefär 20 olika områden runt om i landet. Så kort sagt är det då så här. Det finns alltså inga marklösa jägare. Här kan vi åka och jaga för några 100 lappar. Liksom. Det är häftigt. Det ligger väldigt mycket färsk gnag här på andra sidan nu. Nu är vi 25 meter från hyddan ungefär. Vinden ligger rakt från hyddan till oss. Så att lite lurigt att vara så här nära hyddan. Det kan vara bra, men det kan också vara så att vi stör eller vinner. Jag vet inte exakt var Filip befinner sig, men sannolikt nedströms en bit. Här sitter bävern och käkar. Och ganska torftig vinterföda. Bark är de äter på vintern. Han gnagt av hela. Bara gnagt. Gott. Bark är gott. Nu är det bara att vänta en stund. Så jag inte dyker upp.
Du, varför sköt du inte bävern? Nej, men det kändes inte rätt bara. Nej. Fan vad skönt. Jag har sovit så bra alltså. Ja, jag med. Du snarkar duktigt i natt kan jag lova. Ja. Jo. Det var ju så här att när du andades så drogs duken på den här sidan in. Bara så här, så jag fick den i ansiktet. Nej, mest snack och minst verkstad just nu känner jag. Ska vi aktivera oss till det själva lite grann eller? Det behöver vi inte fundera på om vi ska eller inte. Det är bara att köra. Du, jag tror jag sticker i förväg. Vi sitter inte på samma ställe ändå. Ja, men gör det. Ja. Här är coolt alltså. Här är ju bäcken där vi jagar. Så att vi ska liksom uppströms här några 100 meter bara. Så det är coolt alltså. Sova, jaga, sova. Filip sitter 150 meter nedströms. Jag tror han sitter mitt emot hyddan. Riktigt som ett spot. Jag har inte sett ett enda tecken till bäver sen jag kom hit i morse. Suttit där blickstilla och bara tittat. Vattenytan, inte tecken. Bubblor, svallvågor. Det är helt magiskt att vara ute i naturen när dagen gryr, när naturen vaknar. Det är helt otroligt att folk betalar för att gå kurs i mindfulness. Det är bara att ta jägarexamen och ut och ställa sig. Det är lika mysigt och härligt varenda gång. Jag satt och tänkte på att vi kanske nog ska försöka hitta någonting hetare. Ett annat ställe med en aktiv hydda helt enkelt. Det finns ju bevisligen bäver här. Det är otroligt mycket matplatser och betat och färskätet. Men det verkar ha varit lugnt i natt. Vad jag har sett än så länge. Det är is i uppgångarna. Så att man har tagit lite semester. Tja! Har du sett något? Nej. Ingenting. Inte jag heller. Jag tror att vi ska dra till tältet och käka lite frulle och så sticka ut och scouta något nytt område. Det finns ju en hel del att söka av här alltså. Vet du vad jag brukar säga? Nej. Great minds think alike. Så, frukost, hitta något nytt. Ja. Tar du och kokar lite gröt eller så börjar jag slå upp tältet? Ja, visst. Gröt. Gröten är klar. Det är ju inte direkt som mormors havregrynsgröt, men Ganska långt ifrån. riktigt bra. Ja. Det är viktigt med mycket fett innan man ska jobba. Ja, alltså jag älskar sån här. Det här är perfekta överraskningen. Bra jobbat. Det är konstigt där man inte ser en levande själ på flera dagar. I alla fall människa. Det är skönt att känna, komma ner i puls och tempo liksom. Man glömmer rätt bort allt det där konstiga som händer runt om i världen. Det är väl liksom en av perksen med det här. Fan, det är is hela vägen fram. Ja, Här går inte att paddla. det är bara att knata runt. Hörs. Ja, men hur mycket fors tror du det är? Lagom. Vi har ju testat dem i fors och vi vet att det funkar.
Idag kommer jag köra punkkapell på, för jag blev väldigt blöt runt paketet. Ja. Men då får vi runda sjön då. Ja, det är bara att knata på. Okej. Ska jag gå hela tiden? Jag trodde vi skulle paddla. Här kommer vattnet. Se på fan. Nice. Alltså det är så fint här. Ja, det är magiskt. Och vi ska få paddla fors. Man blir som ett barn på julafton. Ja, men faktiskt. Fan, hur går det Jompen? Har du soppat torsk? Ja, batterierna tog slut. Jäkla tur att jag har med påsarna. Batteriprylar ska man akta sig för. Jag har fått beställningsjobb här också. Nästa vinter. De ska lägga in Ymir på varv, så jag ska upp i Finska viken och bryta lite is med Packraft. Det kommer bli jobbigt, men kommer nog ha stark rygg sen. Här kommer Finfors. Okej. Oh, hey, now the truth is I don't really know why. I just let the wild wind decide. 'Cause I go blind when I try to find you. Yeah, I go blind when I try to find you. Yeah, I go blind when I try to find you. Yeah, I go blind when I try to find you. But I'll find you. Det där är ingen dålig hydda de har byggt alltså. Nej, den är rejäl. Och dammen nedanför, så det är ett fall på en meter minst. Här är en perfekt sten att sitta på pass på. Ja. Om vi nu inte hittar mer ska man ta en här och så en här uppe som kan bevaka matplatsen. Ja, då sitter man uppe på höjden där. Då vindar man inte heller. Så har man chans att röra sig lite. Men ja, det här är perfekt. Ingen är så jävla dum att de ger sig ut i uppblåsbara kajaker och tar sig hit. Eller så jävla smart. Exakt. Eller hur? De ska ju upp och det är ju en sån jättematplats där uppe. Ja, just det. Kom igen, kom igen. Yes! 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 Äntligen! Ja, för fan. Snyggt Filip. Ja, men Va? så jäkla grymt. Alltså, dagaktiva bävrar. Det var ju Ja, inte... men det är ganska typiskt här. De är säkert helt ostörda här. Det är ingen som har varit här och jagat på dem. Och det är liksom... De har ju fred. De är vana att kunna vara aktiva dygnet runt liksom. Alltså perfekt. Och 2 bävrar uppe. Jag tog den som var närmast. Ja. Jag har jobbat för den här. Jag har varit... Vad det är slitigt alltså. Alltså den här marken är ju stor. Vi har varit överallt. Och jag liksom...
Vi har scoutat så mycket vatten, vi har rekat så många stränder och så många gamla betningar och hittat en del färskt också, men till slut så var det ju bara det mest avlägsna som återstod. Ja. Vi följde hyggeskanten här ner, kom ner och bara, vänta nu, här är ju värsta bakvattnet. Här bor de säkert. Vi Mycket såg ju riktigt. på kartan att det skulle kunna vara liksom att det var ett litet bakvatten, men när vi kom ner var det mycket större. De har ju dämt så otroligt mycket. Ja. Och så började vi liksom se ut vilka pass som finns och försöka räkna ut att vindriktningen skulle inte vara helt optimal för oss. Den låg ju svindåligt. Ja. Och så bara mitt i när vi står och bryter kvist mer eller mindre för att rensa pass så bara plask! Så är Men de det där. var ett varningsplask. Ja. Så de visste att vi var här. Ja, de hade björnkoll. Men de är ju säkert helt ostörda här. De är nyfikna, de undrar vad det är. De är ju trygga i vattnet normalt liksom. Ikväll ska vi äta bäver. Ja, det blir spännande. Alltså bokstavligt talat inte. Ja. Ja, det ska bli riktigt nice. Om inte du vill äta min killbäver. Nej, jag är inte riktigt den... Alltså, folk får göra lite som de vill. Ja, men jag tror jag äter riktig bäver. But I'll find you. Alltså det här är ju ett av de ultimata jaktäventyren, tycker jag. Man är ute med sina polare. Man drar upp hit, upp, ner, beroende på var man bor. Jag tror inte man kan ha det bättre. För riktigt. Jag tror faktiskt inte det. Kampa, paddla, elda och jaga. Va? Hur går det? Ja, men det går bra. Jag kommer få skrapa mycket fett kan jag säga. Jag tänkte, eftersom det luktar så gott, så ska du få något som också smakar gott. Ja, trevligt. Det här är inte Karlssons flaggpunsch. Det är bäverhojt. Som jag har fått av hemlig källa. Skål och grattis till bävern. Tack! Det här var grymt. Vilken dag. Ja, fan vilken dag. Underbart. Skål. Du gillar att basta, va? Ja, det är grymt skönt. Ser du någon bastu här där? Nej, men alltså jag stod och tänkte på det förut. Ja. Fan vad det hade varit skönt att få basta. Man känner ju liksom sig hyggligt tältig efter några dagar. Jag kan säga att doften här och även i det här är inte svingod. Ja. Så jag tänkte jag skulle bygga en liten fältmässig bastu. Så vi kan bygga en bastu? Sauna linen. Så medan du håller på med det där så styr jag upp lite bastubestyr. Ja, det låter hur bra som helst. Ja. Bastu? Vad fan snackar han om egentligen? Här blir bastu, så ska ni få se någonting jävligt häftigt. Jag tror att den där är klar nu. Nu kommer steg 2. Ta med dem där.